tenir mat. Är ni trött? Vuxna hönor. Är ni trött? Ha? Vad har ni gjort idag då? Äta, sova, hitta. De här lägger säkert ägg. Ja. De var vuxna. Ja. Hallå? Hallå? Seppa. De är söt. Ja. Är ni nyfiken? Ja. Han ser sjuk ut den. Den ser sjuk älskling. Nej. Jag tror inte det. Han är sjuk. Nu kom det solen. Nu kom det solen.